Då så på ett turn eller nu då. Okej, men om du vill kan du sätta skeppet liksom. Sätter skeppet på att åka mot Marvel's Ark så. Hoppar jag av mot. Ja, så kan jag ta över sen när jag har skjutit på. Ja. Det blir liksom om inte annat kan vi ståla dem då liksom att de kanske, jag kanske sänker på en kista bara. Tar ju längre tid på sig att turna in och sådär. Ja, visst. Okej, okay, I'm back. Det vet det. Det tar lite tid att törna in en kista också, vet du, så det. Ja. Tror jag kan liksom hålla dem bort där. Då, jag vet inte vad de blåa är nu, men jag tror du får fri lead på. Ja, de blåa är på den andra turnen, så det är lugnt ja, men där. Ja, du vet, jag fixar några kistor där. Kinget. Jag håller på att däcka i det där, vet du. Det här är ju advanced strats, kan jag säga. Det är så himla nice att du typ drog ankare i kanonen i line of fire. Jaha. Då är det. Då är det 5000 extra points. Det är som sagt, nu är du ju på solo mission där, vet du, så det. Får du ju en uttal om att det ser ju skitbra bara det liksom. Ankar man inte. Jag har några sista. Nice dude. King alltså, fucking legend. Det är det play of the game alltså. Holy fucking shit dude, he's insane dude, he's insane. Oh my god. Det får du ta och ge det, vet du. Jag tycker du måste dem på. Den håller på att parrya redan. For days. Alltså. Du tar två av deras och turnar in de bägge alltså, så att de får två mindre och vi får två fler alltså. Oh man. Play of the game, dude. Ja. Alltså, vad ska jag säga liksom? Det är. Jag vill ha en till på gearet. Alltså. Så där. Oh my god, dude. Nu ska jag stå de här på days. Det var ju fucking alltså, på riktigt galet alltså. Jag har ju limited ammo. Ja, det har hon väl på deras skepp. Ja, det har hon. Fuck, I'm burning up! Burning rubber. Nu ska jag säga så att jag har någon idiot på mig, jag tror inte det. Blåa är på väg mot en bit eller? Eller ja, han brann upp så det blir inte kill. Det är death på dem alltså. Det är liksom helt inferno här nere. Ja, oh, nu kommer en blåa och skjuter på dem. So you love to see. Thanks for the chest, kind strangers. Liksom skeppet och brunnsmixen tar damage. Ja. Alltså, jag bara rullar in på en. Let's go. Så är jag nere och håller trappen ner liksom. Nice. Du
for farm accommodations for days. Ja, tills de får ner mig.